Då ser vi ungdomen framför oss, och framför ungdomen ser vi domkåpan som dagen till ära är avlyft. Och då passar vi på förstås att titta ner vad som finns i ungdomen. Och lämpligt nog så finns en steg upp hit, det är egentligen inte för ungdomens skull, utan det är för att ungdomen är faktiskt sammanbyggd med sanddomen på de flesta svenska lok. Och det är ju den som vi ser i framända. Ah, fin sand här. Och anledningen till att man gör det är ju att hålla sanden torr och fin så att den inte klumpar ihop sig. Här har vi då själva ångdomen. Och mitt i så ser vi själva regulatorarmen. Den som regulatorn öppnar och släpper fram ånga till cylindrar. Eller som i detta fall ångturbinen, eftersom vi befinner oss högst upp på M3T71. Övriga rör. Här har vi då till eldarinjektorn. Och här har vi till förarinjektorn. Ångdomen är ju högsta punkten på ångpannan. Men här ska det aldrig vara vatten. Det är därför de mynnar här uppe så de kan suga färsk ånga. Den lilla här är till sotaren. Som vi har för att göra konstgjort drag genom fyren. Ångturbinlok, mycket viktigt. På ett vanligt ånglok också viktigt. Och den stora här i bakkanten går ju till kronan. Och kronan ger ju ånga till diverse olika funktioner. Det kan vara tågvärme, ånggenerator, allt möjligt. Sen har vi då ett galler här som skyddar från att det ramlar ner saker ner i pannan om man är här och skruvar. Här på ska vara en packning. Vi har gjort en alldeles ny fin packning. Här bredvid. Och själva locket ligger här. Och det som händer nu då är att vi ska lyfta på det här. Vi är ju faktiskt klara med att sätta in alla tuberna. Dagens arbete. Tack ifrån ångdomen på TGOI M3T71.